med räkning. En minut. För ett år sedan idag startade det stora äventyret. På väg till sommarkollo blev ungdomarna Mira, Glenn och Henrik samt deras buttre taxichaufför Peo bortrövade av den mystiska alien och utskickade på ett hemligt intergalaktiskt uppdrag. På den gula planeten höll våra resenärer på att bli kvar för evigt. Från den gröna planeten fick de med sig en mystisk fripassagerare. Nere i den grå planetens innandömen anföll det läskiga grottmonstret. På den blå havsplaneten blev Glenn skjuten av en köttätande växt. Och på den röda domedagsplaneten blev våra resenärer jagade av otäcka, själlösa mutanter. Tack vare ungdomarnas samarbete och Peos oväntade hjältedåd så kunde de slutligen återvända till jorden. Här visade sig att uppdraget egentligen handlat om att ge vår planet och mänskligheten en ny chans att överleva. Detta genom att ersätta några viktiga jordiska djur och växter som vi redan utrotat med dessa andra utomjordiska varianter. Glenn strålades ner i New York och överlämnade livsformerna till Förenta Nationerna. Alien, som hela tiden funnits ombord på skeppet, gömde Sogens lilla fiskkropp som farväl till resenärerna och flög iväg mot sitt okända ursprung. Förra årets äventyr slutade en sen augustikväll med en knackning på Miras fönster. Peo berättade att han och Ulla i taxiväxeln samt vännerna Kapten Zoom och Femman fått ett nytt hemligt uppdrag i rymden. Titta där! Var Peos sista ord till Mira innan han och de andra försvann ut i det okända. Så slutade Vintergatan 5A. Nu har det gått 10 månader och det är dags för äventyret att fortsätta.
Johnson! Yeah. Jag märkte det igår. Det var verkligen Hollywood-klass på det du gjorde igår. Hej du, jag skulle säga... Om... Vad var det för något? Det var något. Det lät som en cykel, tycker jag. Ah, du, om 10 år, då är det jag som... I'm gay! Det var vår uppstrålningsfarkost! Skynda dig! Jag måste in i bussen! Shotgun! Skynda dig! Annika! Linda! Skynda in i bussen! Rymdskeppet kan inte stå stilla hur länge som helst! Ser du, Annika? Det är sant! Du åker upp i rymden nu! Pios gamla bil! Det är som en slags planetlandare! Men när kommer ni tillbaka? Jag vet inte, men lova att säga till min pappa att jag är med dig i Italien hela tiden, okej? Okay? Okej, okay, jag ska försöka lura honom! Var försiktig där uppe, Mira! Och du får det så bra i Italien! Hej då! Skywalker Johnson is back in space! Älskade gamla rymdskepp. Åh, Henrik! Känner du den där speciella doften? Ozon från vätereaktorn. Åh, det luktar så himla gott. Åh, titta! P har lite nya instrument. Jag får se. Tryckindikator till slushydrauliken. Efterlängtat. Men vad är Peo egentligen? Åh nej! Kom och hjälp till! Peo! Vad är det hänt? Jag vet inte. Öppna dörren. Jag såg bara handen. Öppna då! Kom igen, huvudbrytaren! Peo! Peo! Vi kommer snart och jag hjälper dig, Peo. Det fungerar. Peo! Nej. Lever du, Peo? What's wrong with your face? Bladspenaten är slut, Ulla. Va? Bladspenaten. Vadå bladspenat? Det här är ju toan, Peo. Åh, blommiga gardiner. På kommandobryggan blir jättefint, Ulla. Han yrar. Vad är yrar för någonting? Du och jag. Och broschen. Ja, jädrar. Det ska bli gurgelbrännar till alla, Ulla. Alla, Ulla. Alla, Ulla. Det där är Yra. Oh. Ulla! Jag tror att han är utmattad. Han sa att han har varit vaken i 5 dygn förut. Ulla, var är du? Det vet väl inte vi? Ulla! Okej, okay, då gör vi så här. Henrik, du går och hämtar en sovmodul. Glenn, du hjälper mig med PO. Okej? Okay? Det märks att vi är tillbaka i rymden. Hjälp till då! Okej, Peo. Du får komma till din sovmodul för att få vila lite. Vi är här nu. Ja, ja.
där, ja. Det var nog dags för dig att sova lite. Världens tröttaste taxigubbe. Jag tror det snarare är världens tröttaste rymdgubbe nu för tiden. Och den här. Den skulle verkligen behöva en liten tur i neutroncentrifugen. Jag undrar var Peo och Ulla har varit någonstans. Ja, just det. Hej, Peo! Peo! Du har varit på hemligt uppdrag. Jag vill höra lite stories. Peo! Peo, måste du sova nu? Ja, han vaknar nog inte på flera dygn skulle jag tro. Vad ska vi göra fram till dess då? Ja, då vill jag bara börja leta efter ledtrådar. Detective Johnson, signing on! Yeah! Okej. Det har kommit en ny port här eller någonting sånt. Ja, går den att öppna då? Nej, det kanske är någon slags ljusdetektor på den. Ja, jag testar. Nej. Glenn, ha det lite lugnt. Vi måste läsa manualen, först kan man vakuumöppen rymd bakom vad som helst. Precis. Whatever. Jag tycker det är väldigt bra att titta på manualen, för det här är väldigt intressant. Hej, de här är nya. Glenn. Vi måste först konsultera manualen. Det kan vara vad som helst de här nya. Kolla, den här är ny. Ha. Kolla, en massa nya grejer. Kolla på den. Hej. Jag inte med. Det verkar vara någon slags översiktskarta över Vintergatan, vår galax. Vad är det där för något? Ja, det är som på ett varuhus. Du är här, Glenn. Coolt. Det här var ju aliens skärm förra året. Ja, men lilla Zugen simmer det ju hem genom rymden. Ja, därför så måste vi själva nu hålla reda på var vi befinner oss någonstans i universum. Hey, vad är det här för ny pryl? Ser ut som någon typ av lampskärm. Det kanske är en mikroperkulator eller något sånt. Men ny pryl kan vara en ny farlig pryl. Ja, jag skulle kunna klura ut vad det här är för någonting. Vi sätter på den. Kom igen. Glenn! Ska vi gå och titta på våra gamla rymddräkter? Ja, gör det om du vill. Nej, vi kanske har fått nya tuffa rymddräkter. Ett och kolla. Nu ska vi få se. Wow! Kolla! Nya dräkter! Kolla in den här! Kolla vilka färger! Kolla vad snygga de är! För kommunikationsenheterna utanpåliggande tuner justerar, det är smart! Kolla, vi har fått nya rymdhjälmar! Oh. Glenn, jag tycker du borde göra någon rymdfilm nu istället för de där töntiga monsterfilmerna. Ja, det här är lite annat än plastyxor. Inga problem! Glenn Lucas är mitt namn, rymdregissör. Åh, nej! Vilka äckliga små rymdvarelser! Men hörni, det blev ju monsterfilm i alla fall. Jättekul. Åh nej! Riktiga rymdmonster! Humorn flödar. Kolla in de här då. Så det här ska man ju vilja ha med sig till jorden. Vilka bauta! Helt klart snygga. Åh, vad är mina? Jävla. Vad är det här för någonting? Den 13 december. Tänk att det snart är jul på jorden. Här på Augugu är det nästan för varmt. Men projektet gör framsteg. Möte med Bebbe-klanens stormästare i Opudele. Ulla har preparerat hela grottan med trick som hon har lärt sig av kapten Zoom. Det här är P.O.s dagbok. Men jag fattar ingenting. Nej, man kanske borde läsa det från början.
Kolla, här är bilder också. Oh, få se. Vänta, vi kanske borde göra så som Henrik sa. Vi byter om och så läser vi den här ordentligt från början. Ja, men vänta, får man läsa andras dagböcker så där hur som helst då? Nöden har ju ingen lag. Och det var ju Peyu som bad oss om hjälp. Precis. Kolla den här. Och jag uppvaktade Ulla med ett halssmycke från den turkosa planeten. Mycket uppskattat. Den 5 juni. Lugnt och skönt. Jag bakade vonk. Ullas favorit från Augogo. Och vi satt hela dagen på kommandobryggan. Lånade ett öra åt gammaflödet och det andra åt varandra. Vilka rövarhistorier hon kan, Ulla. Imorgon styr vi mot Filione. Ska bli kul att se de andra igen. Nähä. Det var slut här. Det här var alltså för en vecka sedan. Det var det sista han skrev. Vilket år han har haft, P.O. Okej. Okay. Så P.O. och Ulla åkte till den här planeten Naugugu. Mm. Och fixade fred mellan två stammar. Med viss assistans av kapten Zoom och Femma. Och sen åkte de på bröllopsresa ut i rymden. Titta, här är deras bröllopsfoto. Kolla, han har ju taxikostymen på sig. Ja. Undrar om det var en rolig fest. Jo, det ser ut så. Femman är helt vild. Där är Ulla. Oj, det här måste vara tidigare. Det här måste vara när P håller på att förhandla mellan de här olika stammarna i den där uppgörelsen. Ja, det kan vara ett tufft jobb. Mm. Hej! P har lärt sig några Captain Zoom-tricks. Cool. Kolla, han klarade av det i alla fall. Ser ni, de håller på att skaka hand här. Ja, det var nog tur. Annars hade de krigat sönder hela planeten. Han är en riktigt hjälte. Vår sovtuta där borta. Okej, då bara frågan vart vi ska åka först. Ja, det står ju ingenting om var någonstans Ulla försvann. Vi kanske borde vänta tills Peo vaknar, eller? Nej, det måste ju vara bråttom eftersom Peo körde så hårt till jorden. Precis. Det är tre bilder som inte jag riktigt förstår. Den här. Ja, planeten känner jag inte igen, men det här nere det är vektorkoordinaterna. Mm. Så vi kan hitta dit med hjälp av vektorgyrot. Åh, vad bra. Och sen ser det den här. Den känner jag igen. Det är ju skogsplaneten. Ja, femmans hemplanet, Filione. Mm. Vad är det? Ja, jag vet inte riktigt. Men det ser ju faktiskt ut som någon slags bensinstation. Det finns nog inte så många bilar som åker dit. Ja, vänta, inte bilar, inte bensin. Flytande väte. Vadå? Ja, det här skeppet till exempel drivs ju med väte och någon gång så måste man väl stanna och tanka. Men vi tankade ju inte förra sommaren. Nej, men bränsletankarna är nog tillräckligt stora för att räcka en sommar. Vilken tur så var att inte bränslet tog slut förra sommaren. Soppatorsk vid domedagsplaneten. Det är nu inte. Vadå, torsksoppa? Det är bara ett uttryck, Len. Weird uttryck. Men vad är det med de här tre bilderna? De är de enda av P.O.s bilder som har vektorkoordinater. Och jag får en känsla av att det är på någon av de här tre platserna som Ulla försvann. Och enligt dagboken så var de på väg till Filione. Men de måste nu tanka på vägen. Såklart vi åker till macken först. Men den här då? Glenn, jag tycker faktiskt inte att du ska börja bestämma nu. Det är faktiskt jag som är kapten här ombord. Ha! Det var du som var kapten förra året, men nu i år tycker jag att vi ska göra vänta, vi behöver faktiskt inte bestämma oss riktigt än. Först ska vi åka igenom svarta hålet på Jupiters baksida, så vi kan ju vänta lite med det. Mm, det har du rätt i, Henrik. Det har du rätt i, Henrik. Ja, så tycker du alltid. Men jag tycker i alla fall att vi borde ta en liten snabbkurs i rymdnavigering nu. Tack så går först i sanningspekulaten. Han verkar blivit ett år äldre. Pax, vi går tvåa! Vänta, hallå! Nej, herru! Vänta på mig då!
Nedräkningssekvens, upptändning, huvudmotor. Aj, aj. NSUH activated. Kurskoordinater, grönt ljus. 10 sekunder till upptändning. Okej, då kör vi. Världens bästa besättning. För oss. 4. Wow! 1-0. Hur känns det? Bra. Sanningsperkulatorkursen gjorde verkligen susen. Ja, jag önskar att jag hade en sanningsperkulator hemma för läxorna. Fast vi har ju gjort läxorna tillsammans i år. Ja, men det är jobbigt att tänka hela tiden. Ibland vill man ju bara slappna av. Det har du rätt, Glenn. Wow! Ja, nu tycker jag vi kör på autopiloten ända fram till Jupiter. Och apropå avslappning, ska vi kolla om det har kommit några nya filmer? Ja! Yes! Ja! Kom igen! Styva linan. Ja. Ja, det finns en cirkusskola. Aha. I den lilla staden Wayama. Och storstadskillen Luke, som precis har flyttat dit, trivs ingen vidare i den nya stan. Men hans lilla syster Phoebe tycker det är jättespännande med cirkusen och vill börja. Hon tjatar på Luke och också börja. Men trots att han har spanat in en tjej på cirkusen, Donna, vill han inte. Och nu börjar Tony, en kille på cirkusskolan, bråka med Luke. Vadå? Det ska alltså handla om cirkus? Ja. Gud vad roligt. Kanske någon som går eller på linan. Eller hur, Henrik? Fisk. Jag vet inte, jag är så allergisk och så alltså blev jag biten av en clown när jag var liten. Ja, men vadå? Det kan ju inte vara allergisk för en film. Kom igen nu. Ja, nej, det blir säkert utmärkt roligt. Se. Atcho! Nedräkning till filmundervisning. 5, 4, 3, 2, 1. Det känns bra att vara med Miro och Henrik igen. Henrik är en bra kompis. Det är Miro också. Fast hon kan bli lite annoying ibland med Glenn, du ska göra det här. Och Henrik, du ska göra det där. Men inte det där. Men du ska göra. Jag tycker jag gör det där. Jag har inte berättat för de andra om mina nya talanger. Jo, att jag filmar förstås. Det har de ju sett. Men inte det här. Hur är det? Alltså där. Oh, äntligen! Glenn har varit här inne typ hur länge som helst! Oh. Kom ut nu, Glenn! Oh my God. Jag åker och kollar till Peo. Jag hoppas han vaknar snart. Jag hoppas han vaknar före vi kommer till Jupiter, för annars får vi ju chansa på vart vi ska. Pulsen är lite ojämn.
Undrar vad han drömmer om. Ja, chefen. Ja, chefen. Det var det, Pio. Fattar du det, Pio? Ja, jag fattar, chef. Ja, vad är det redan, Pio? Ett skämt, chef. Just det, Pio. Ett skämt, det var det. Vad är det mera, Pio? En klant, chef. Just det, en klant och ett skämt. Det var det, Pio. Ja, det var jag. Men det här då, Pio? Vad är det här för någonting då? Ja, det ser ut att vara någon slags knäckebrödsmacka. Det ser ut att vara någon slags knäckebrödsmacka. Det är ingen macka alls det här. Inte? Nej. Det är ju en låda, Pio. En låda. Men inte vilken låda som helst, Pio. Ulla! Pio! Pio, rädda mig! Rädda mig, Pio! Vilket skämt, Pio! Ulla! Ulla! Var är du? Såja, Pio. Vi kommer att hitta henne. Det är nog bäst det. Såja. Det ordnar sig. Ja, vi har läget helt under kontroll. Henrik! Vad är det som händer? Det är ingen som styr. Absoluten funkar inte. Varför skakar det så? Det finns massor med brinnande stenar utanför fönstret. Åh nej. Asteroidbältet! Valuten verkar inte fungera. Det går inte att styra själv. Men jag ställer ju in autopiloten. Ja, men den funkar inte. Var är hon? Ja, på muggen. Jag tror dörren fastnat på grund av det här. Triple shit! Jag försöker med en snabbbåt av hela styrpulpeten. Ja, men skynda dig! Och det var nära ögat. Snyggt jobbat, Glenn. Snyggt jobbat, Henrik. Vad var det som hände? Ja, asteroidbältet. Vi körde ju rätt igenom. Hur gick det då? Ja, inga större skador. Bara några bucklor på babords bränsletankar. Men Mira, du ställde ju in autopiloten, eller hur? Ja. Men aktiveringssekvensen har ju ändrats en hel del, så... Jag glömde bort asteroidbältet. Men det gick ju jättebra ändå. Vadå sa du att du gjorde, sa du? Jag glömde bort asteroidbältet. Vadå då? Men du är ju kapten. Ja, just det. En kapten får ju inte glömma. Vadå, du har aldrig glömt någonting i ditt liv eller? Men alla kan ju glömma någon gång. Och Mira, du förstår väl att vi blev rädda. Men hörni, nu behöver jag tid att räkna ut kursen, så att om ni skulle sluta bråka, tack. Jag vet inte. Jag tycker vi ska tänka noga över vem som ska vara kapten ombord på sommar. Det kanske är dags för några förändringar ombord. Nu tycker jag faktiskt att du gör en höna av en fjäder. Vad snackar du om, höna och fjäder? Jag tycker vi ska göra kaptenstester igen, som förra sommaren. Har du glömt att det var faktiskt under mitt befäl som vi klarade av hela uppdraget förra sommaren? Ja, tack vare PO. Jaha, och vad gjorde du då? Du låg i koma halva sommaren i kojen och inte såg jag dig på domedagsplaneten. Nej, men... Jag slog femman i basket. Sluta! Det är omöjligt att räkna när jag håller på med det här. Kan vi vänta lite med det? Ja. Henrik, Glenn är ju faktiskt orättvis. Orättvis? Nya tester. Hallå? Det är ju rättvist. Om ni tittar till Pio lite och ser att han inte faller ur kojen, så ska jag korrigera kursen. Men nu! Jag tycker fan att vi ska göra om de där testerna. Ja, tror du.
Korrigering. Aktivera. Sådär. Jag hatar bråk. Jag kan faktiskt säga ifrån också. Hon har blivit lite tuffare sen förra sommaren. Jag menar, när jag kom tillbaka till skolan efter köttätande växter och mutanter, då verkar ingenting riktigt lika läskigt längre. Förut så, ja, då kunde jag liksom vara rädd bara jag skulle gå mellan bibblan till klassrummet. Men nu så kan jag prata med folk och jag har fått flera kompisar. Och, allt känns ganska bra faktiskt. Allt utom... Allt utom ja, kärleken då. Kärleken, det kommer liksom ingen vart. Det känns som att alla andra blir ihop utom jag. Jag blir bara kompis med folk. Henrik, det är så snäll. Åh, vilken snäll kille Henrik. Åh, så snäll, snäll. Tänk om... Timmar, 58 minuter, 7 sekunder till Jupiter. Jag får väl gå och se till så Glenn och Mira också blir kompisar. Men förstår du inte? Det är ju helt självklart. Det enda vi vet, det är vart de var på väg. Ja. Den gröna planeten Filione. Ja, men på en mack, då är det en hel del andra varelser där. Och då kan vi fråga dem. Ja, men du lyssnar ju faktiskt inte på vad jag säger för någonting. Ja, jag visste. Det gör du ju inte. Jo. Vad säger jag för någonting då? Ingenting viktigt. Det är ju macken som vi ska åka till. Visst. Du, Mr. Knäck i lurarna. Vadå knäck i lurarna? Ja. Du är knäck i lurarna själv. Du. Va? Har ni... Vadå? Sluta nu! Ni är helt hopplösa ju. Vad är det nu då? Jo, den här stora rymdnavigatören, Glenn, han förstår inte att vi borde åka till Filione. Och den här, Captain Wannabe, har ingen koll alls. Det sa vi ju nyss. Det är macken som gäller. Jaha. Det är Filione som gäller. Vad synd då, för att jag lutar ju mer åt den svarta planeten. Varför då? Jag gjorde en liten simulering förut på navigationsdatorn och ja, kursen som Pio och Ulla hade när man såg beräknade deras senaste position. Okej, vi fattar. Du röstar på svarta planeten. Ja. Jag önskar att Pio kunde vakna snart. Hur ska vi göra för att bestämma nu då? Det är min. Nej, jag tror att det är min. Den är min. Det är min. Nej. Nej, inte min. Aha, det är min! Svarar du då? Ja, men kan det vara... Henrik Göres, hallå? Hej, det är Frida. Hej, Frida. Var ringer du ifrån? Hammarstrand, det ligger i Österjämtland. I Jämtland, precis, för jag tänkte säga. Jaha, och du ringer Bergs för att hjälpa oss, inte sant? Ja. Är det så att du har ett förslag på vart vi ska åka? Ja. Säg inget. Vänta, så ska jag prata lite med de andra först bara. Vänta då. Hallå. Ursäkta. Frida har sångfonerat här. Och hon har ett förslag på vart vi kan åka. Jag tänkte, kan inte vi låta henne bestämma så blir det rättvist? Om hon tycker på att vi ska åka till macken. Ja. Vadå rättvist? Nu har ni två suttit och pratat. Och så har ni bestämt att hon ska rösta på vad du tycker. Nej, det har vi inte alls. Jag vill bara inte att vi ska bråka hela tiden. Jag har inte alls bestämt... Vänta, så ska jag koppla in dig på högtalarsystemet här. Vänta lite. Hallå, Frida? Hallå? Ja, nu hör alla. Hej. Hej. What's up, Frida? Hej. Ja, kan vi låta Frida få säga, bestämma ja. Kanske? Ja. Okej. Okay. Vadå? Innan vi låter dig bestämma tycker jag vi måste ställa dig några frågor så vi vet ifall du verkligen är rätt person för att svara, för att bestämma den här frågan. Ja, det är bra. Visst är bra. Har inte vi kommit överens i förväg. Du har inte berättat för mig vad du tycker, eller hur? Nej. Nej, just det. Okej, du lovar det? Ja. Bra. Okej, hur gammal är du? 11. 11. Vad gillar du för musik? Rock. Ja, vadå för rock? Va? Vadå för slags rock?
Sara Hotmate tycker jag är bra. Va? Vilken? Sara Hotmate. Hot Nights. Sara Hot, Sara Hot Nights. De är bra. Okay. Ja. Mm, har du några andra intressen? Jag tycker om djur och så. Vad då för djur? Katter. Katter. Ja, titta, du är också sån där djurälskare. Det tycker jag låter väldigt bra. Ja, men så, ska hon få säga då? Ja, okej. Vad är ditt förslag att vi åker till? Jag tycker ni ska åka till Rymdmacken. Rymdmacken? Till macken? Varför då? Men varför då? Jo, men hon kan ha gått ut där och så. Ulla? Ja. Och så är det bara datorer och sånt där. Ja. Det är precis som jag sa. Hon kan kanske ha gått ut där och det finns massor med datorer och grejer som hon kanske är intresserad av. Det är precis som du sa. Jag har inte alls sagt. Jag vet inte alls vad du sa. Vad är det med det då? Att det finns datorer? Det är väl bra? Är? Jo, men ni kan gå och kolla tanken. Tanken? Mm. Varför då? Ja, men då ser ni om den är nästan full. Oj, är den nästan full? Då kan vi veta om... Okej, Glenn går och kollar. Ja, det är nästan fullt. Så de måste ju ha varit där nyligen. Ja, men då så, om tanken nästan är full, då betyder det att de redan har åkt därifrån och att de är på väg till Filione. Ja, det kan vi inte vara säkra på, men vi vet att de har varit där nyligen. Och... Det ringer igen. Det ringer. Frida, tack för hjälpen. Vi tar ett till samtal. Ha det bra. Frida. Det ringer till mig. Det är någon som vill rösta på vad jag tycker. Ja, det är inte så säkert. Hallå? Hej. Hej. Vem är det som ringer? Ja, det är Simon Pil. Hej Simon Pil. Vänta, jag slår på högtalaren här. De andra vill också höra, okej? Okej. Hallå? Hej. Hej. Simon var det? Ja. Ha. Hur gammal är du? Jag är 10 år. Ha. Har du ett förslag? Nej, vad gäller du för mat? Mat? Ja. Ja, det är mammas mat. Det tycker jag är väldigt god i alla fall. Ja. Okej, mammas mat. Det brukar jag. Vara gott. Ja, men då kan till den viktiga frågan nu. Precis. Ja, vart tycker du att vi ska åka? Ja, till macken kanske. Yeah! Som jag sa. Men vad är detta? Varför tycker alla macken? Vad är det med macken? Varför ska vi åka dit tycker du? Ja, för att då kanske det finns ledtrådar där. Och kanske en borttappad lapp. Som kanske Ulla har undertecknat och berättat vad de är. Men en lapp, den kan väl finnas var som helst? Men det är precis som jag sa. Det kanske finns någon lapp. De kanske skrev någonting i badrummet. Man vet aldrig. Men vadå? Varför ska vi... Har du någon mer argument eller... Ja, för att ni kanske kunde åka till Svarta Planeten efteråt. Jo, det kan man göra. Efteråt, ja just det. Efteråt, efter vi åker till macken. Ja, okej. Okay. Men då har vi ett argument att det kan finnas lapp där och på macken så fanns det bara datorer och ingen att fråga. Kanske och vi vet att de har varit där nyligen. Jo, det finns någon att fråga på macken. Finns det? Det tror du. Kanske. Ja, det kan. Ja, det kanske finns en gammal bensingubbe. Ja, det kan du göra. Då kanske bensingubben kan ha sett... Ja, det är ju ett bra argument. Det är ju ja, det. Precis. Och jag kanske vet vem som har tagit Ulla. För att de där stammarna som P gjorde fred emellan, kanske någon av dem har tagit dem. Det är en jättebra idé. De kanske har blivit arga. Någon är arg och upprörd och så har de hem... Ja, det... Och de kanske bor på Svarta Planeten. Det är ju inte alls omöjligt. Vi åker till macken och så kanske... Eller så, och kan sen åka. Så åker vi till den svarta. Och du kanske bensingubben har ledtrådar under den svarta planeten. Okej, okay. Då tackar vi för dina tips Simon. Ja. Och så får vi fundera på det här. Ja, du får det så himla bra. Ja, tack Simon. Lägger du på, Mira? Håll tummarna för oss. Ja. Ha det gott. Hej då. Hej då. Okej, då är det alltså tre personer som tycker macken och så vi som tycker... Och det är först till tre. Ja, och det är bra jag argument. Jag tror fortfarande på gröna planeten, men okej. Då kan vi åka dit sen. Men då tar vi macken alltså. Ja. Ja, bra. Då när vi har återskapat den goda stämningen och vänskapsbanden är återknutna, då har jag ett förslag. Att vi har en turnering i lasertennis. Yeah. Vänta. Vi måste väl planera för det svarta hålet nu? Nej, men jag har gjort det redan uppe på kommandobryggan och det finns ingenting mellan oss och Jupiter nu. Bra, Henne. Mm. Ja, ska du vara med och spela då? Ja. Ja, ja jag kommer strax. Ja, vad bra. Du får möta vinnaren då. Mm. Nu ska jag slå det. Kom igen, Henne. Här är bollen. Men! På 1-0. Vad säger de? 15 love, 0. Vadå love? Inte det... Det är ju kärlek, ju. Ja, men det heter så på tennis, på engelska. På tennis? Tennisspråket, eller? Amen!
undrar om jag håller på att tappa greppet. Först är det med autopiloten och sedan har jag blivit nedröstad. Det är inte som det brukar vara. Men det här året har inte varit som vanligt heller. Hemma har det blivit mycket bättre. Jag behöver inte göra allting och jag har lärt mig att säga ifrån. Och i skolan så är det jätteroligt med kompisarna och så, men själva pluggandet. Jag kan bara inte koncentrera mig. Jag undrar om det är det som är problemet här också. Hej. Hej. Ja. Hur var det här då? Henrik. Mm. Tycker du att jag borde låta Glenn ta över styrspaken? Nej, han bråkar med det bara. Och dessutom fuskar han i lasertennis. Du är snäll du, Henrik. Ja, man brukar säga det. Men du, nu tar vi och glömmer det här och så kan du få se vad jag har i min väska. Vadå, vad är det här för någon? Kom för att se. Oh. Oj, varsågod då, sitt. Tack. Åh, vad mysigt, Henrik. Oh. Är det filmspelaren? Välkommen till Bio Göres. Nu kan man se på film överallt ombord. Skönt att slippa Glenn lite grann. Vad vill du se då? Vad vill du se? Jag skulle vilja se någonting med djur och som är tecknat och som är roligt. Inga problem. Snobben. En tecknad hund. Ja, så det handlar alltså om den här hunden. Ja, eller ja, egentligen om hundens husse Carl och hans kompisar där Linus då, till exempel. Ja, och just det här avsnittet handlar om hur Carl är hemligt förälskad. Det har man ju varit med om. Vad sa du? Ja, då börjar det. Åh, Henrik, du är så himla snäll. Kan du inte säga något annat? Nu börjar det! Nedräkning till filmredovisning. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Blackson har funnits i flera hundra år och rotat sig djupt i galaxens struktur. Jag tycker det var ett himla bra slut i alla fall. Det var onekligen hoppingivande det var. Hej, var har ni varit? Vi kollar på en film. Va? Utan mig? Ja, men det var väl bra att du och jag fick vara ifrån varandra lite grann. Och du? Va? Jag har tänkt lite och du har faktiskt rätt. Vi gör sådana där nya manövertestare så får vi se vem som får sitta här. Okej? Okay? Fram tills P.O. vaknar i alla fall. Yes! Ska vi börja direkt? Okej. Okay. Nej, vänta. Det är någonting här. Vadå? I omloppsbana kring en av Jupiters månar, men mitt i vår kurs. Vadå för något? Ja, det är inte någon asteroid. Den sänder ut svaga radiosignaler. Lyssna! Weird. Henrik, har det varit andra människor så här långt ute i rymden? Nej, inte vad jag vet. Små obemannade rymdsonder kanske. Kolla, där är den. Vad är det där för någonting egentligen? Oh. Okej. Okay. Full revisering, alla motorer! Bra, då är vi i samma omloppsbana som den där grejen. Det är en Sputnik!
En sputt, va? En sovjetisk rymdfarkost, troligen tidigt 60-tal. Vad ska vi göra med den? Det är väl självklart, vi måste ta in den ombord. Men tänk om den är radioaktiv eller något? Nej, ryssarna har aldrig skickat upp några reaktorer. Däremot så brukar de skicka upp hundar på 60-talet. Laika till exempel. Va? Mm? Gud, vad grymt! Då är de där hundarna ganska gamla nu. Okej, det där, det avgör saken. Gör klart för dockning. Vi tar in den genom luftslussen. Dockning med främmande objekt. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vi är överens. Vi tar in den. Det är vår plikt som rymdmedborgare. I don't know. Men Glenn, du måste ju tänka på hundarna. Jag har läst massor med böcker om Sputniken och nu är den här. Jag måste ju få se den. Okej. Bra. Solpaneler. Vadå, det här? Ja, det är som driver liksom av ljuset från stjärnor och solar. Och så är det solceller? Ja, ja. Och kolla här då. Shutn. Nej, det är kyrilliska bokstäver från ryska alfabetet. Det är nog Sputnik är det. Sputnik förstås. Nummer 2 då. Ja, och här är hammaren och skäran, det sovjetiska emblemet här. Det är nog det här som är själva ingången. Men manluckan har vi här, ja. Det stämmer. Varför nu har sett? Här är något slags hål. Mm. Det är nog där man öppnar. Har du någon handtag eller? Hur ska man... Kolla. Oh, det är det här. Okej? Och nej, vänta! Tänk om det är en fälla. Fälla? Hur menar du då? I alla filmer jag har sett så är det som att man aldrig ska lita på ryssar. Det kanske är en bomb! Hela grejen! En bomb? Bomb? Men varför skulle ryssarna vilja bomba här ute? Skulle de vilja bomba gubben i Jupiters måne? Nej. Nej. Men vi borde kanske låta en bombrobot öppna istället. Bombrobot? Som Frippe då, eller? Ja. Då, vi har ju inte ens sett Frippe i år. Glenn, det kanske finns massa hundar här inne som är i nöd. Jag måste bara göra en grej. Vad modig våran blivande kapten är i år. Okej? Ja. Ett. Två. Tre. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. På det sjätte smäll. Inte smäll då. Okej. På det sjätte gör vi det. やったぞ! 発動したぞ! No, I'm just fucking with you. That's good.
göra, Henrik. Vem är det? Det ser ju ut som en flicka i våran ålder. Varför skickar de ut en sån ung kosmonaut? Varför skickar de alien ut oss? Vi blev i alla fall inte nedfrysta. Hon är som ett isblock. Har hon någon puls? Vad tror du, Henrik? Vad tycker vi? Vi skickar ut henne i rymden igen. Är du inte klok? Ska hon åka omkring i all evighet alldeles ensam ut i rymden, eller? Nej, jag tycker att vi tar med henne ner till jorden igen. En döding på skeppet. Spooky. Vad ska vi ha henne då? Ja, vi kan väl boxera Sputniken efter skeppet. Vänta nu lite. Det är ju någonting som inte stämmer här. Vad gör en Sputnik vid Jupiter? Och varför är hon nedfryst? En rymdolycka kanske? Det verkar som om någon vill att någon annan ska upptäcka henne och tina upp henne. Vänta! Jag har en idé. Sanningsperikulaten fungerar inte bara som utbildare, översättare och lögndetektor. Jag såg också här i manualen att den också fungerar för behandling av köldskador. Men Henrik, det här är ju en rejäl köldskada. Jo, men det är väl värt ett försök? Ja, absolut. Sätt igång mikrovågsugnen. Ja. Backa, säkerhetsavstånd. Slå in den här koden när vi har suttit här, Henrik. She's alive! Hej! Hej! Благодарю за теплый прием. Va? Покажите, пожалуйста, где мой спутник. Спутник! Hon säger någonting om Sputniken! Sputnik... Där borta. Där! Разрешите, пожалуйста. Håller hon på med? Jag vet inte, men det ser onekligen nu som hon är lite rädd. Hon skulle kunna vara chockad. Det måste vara konstigt att bli upptinad så här efter nästan 40 år. Plattario, sätsjobli prium. Blarvorsli, brash, brash, brush, brush, bli på dig själv. Vad trevligt du verkar ha. Nej, stå på Ratke. Jag tycker hon verkar lite wacko. Ja, man får ju betänka att stressfaktorn kan vara hög i en sån här situation. Bra, igen! Shit! Men du, vi är ju vänner. Vi kommer i fred. Okej, yes. Okej. Kommer hon hit? Nej, hon verkar hålla sig där borta vid Sputniken. Vad var det jag sa? Hon är backo! Vad ska vi göra för någonting? Nu gäller det att tänka logiskt. Lita aldrig på ryssar, det sa jag. Du kanske hade rätt den här gången, Glenn. Rätt igen! Ni borde kanske lyssna på mig mera. Hon måste vara rädd och chockad. Jag tror inte att hon vill göra oss illa. Och om vi beter oss lugnt så blir hon säkert också lugn. Ja. Henrik! Vad gör du? Hej, kära gäst. Hej, hej. Ja, vi är inte farliga. Här, kan du få din hjälm? Исчезнина сад от кута ты пришел. Lugn. Vi vill dig inte ont, vi är dina vänner. Stoj! Jag borde fröjas.
Om du lägger ner burkarna så, så kan du få din hjälm tillbaka. Är du skadad, Henrik? Nej, jag tror inte, bara lite på foten. Akta, akta. Oh man, nu är vi i trouble. Jag blir hungrig nu. Ja. Jag med. Synd att vi inte har en burköppnare. Ska vi sitta här bakom sanningsperkulatorn hela vårt liv, eller? Sanningsperkulatorn? Ja, den här maskinen. Ja, alltså, om vi bara kunde få henne att sätta sig här i sanningsperkulatorn en gång till. Ja, då kan vi frysa ner henne igen. Nej, alltså, vi kan använda den som översättare. Ja. Ja, ja! Ja, som vi gjorde med femman! Ja, precis! Perfekt! Bra idé, Henrik! Men hur ska vi göra för att få henne att förstå det? Oh, sångofon! Det är din. Ja, det är min, det är min. Hallå? Ja, hallå? Hej, var ringer du ifrån? Ja, jag heter Stanislav och jag ringer ifrån jorden. Från Linköping. Från Linköping? Ja, vad synd, för att alltså, vi skulle behövt någon som kunde ringa från Ryssland kanske. Någon som kunde hjälpa oss med en översättningsuppgift här. Men jag kan ryska. Du kan ryska? Vadå? Va? Han kan ryska. Ja, vi har en liten besvärlig situation här. Vi har hamnat i något av ett dödläge där vi inte kan kommunicera med en person här som inte pratar svenska. Och vi pratar inte ryska, hon pratar bara ryska. Hon kastar massa burk. Precis, och jag har fått på foten två stycken. Kan du hjälpa oss att översätta det vi säger till henne till ryska och det hon säger till svenska? Ja, det kan jag. Jättebra, jag ska bara slå på högtalaren. Vänta lite här. Okej, var försiktig. Var försiktig, Henrik. Var försiktig. Allt är okej? Ja, hör du oss? Ja, det gör jag. Bra, Stanislav. Kan du säga på ryska, hej kompis? Привет, приятель. Здравствуй. Здравствуйте. Vad sa hon? Hej. Hej. Bra, vi har första kontakten. Fråga vad hon heter för någonting. Как вас зовут? Ирина Терешкова, космонавт из звездного городка. Hon heter Ирина Терешкова och hon är kosmonaut från Stjärnstaden. Ja, okej. Irina. Ja, Irina. Säg att vi är snälla. Они добрые, они не хотят вас ранить или что-то такое. А как мне знать? Hur ska hon kunna veta det? Jo, så här. Vi är svenskar och vi har inga vapen. Men vänta, jag är inte svensk, jag är ju amerikan. Men säg inte det. Varför inte? Nej, hon kanske lever i den tron att Sovjet och USA fortfarande är fiender med varandra. Säg inte det. Nej, vi är svenskar. Ja, säg att så här, vi är svenskar, vi har inga vapen. Они шведы, у них нет оружия. Я думала, что вы американцы. Hon tror att ni är från USA. Ja, men vi måste säga till henne. Säg så här. Nej, vi kommer från Sverige. Нет, они из Швеции. Ну, я же не могу по-шведски. Men hon kan inte prata svenska. Nej. Okej, men just säg det du tänkte på. Ja, precis. Säg så här då. Om du lägger ner dina burkar så kan vi hjälpa dig. Если ты положишь свои банки, они могут тебе помочь. Окей. Jag uberu banki. Ja, hon ska ta bort burkarna. Bra, gör det också. Det fungerar. Okay. Kommer hon? Hon gör något. Hon kommer ut. Bra. Vi går och hälsar på henne. Ser hon arg ut eller nej? Nej. Vi går och hälsar. Okej.
Vad heter hon? Irina, va? Vi är svenskar. Ingen vapen. Hej. Hur säger man hej? Irina. Privet. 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 Vad de sa. Hej. Mira. Och Glenn. Henrik, hej. Får prata med dig. Nej. Jag stänger av högtalaren. Gott. Okej, Vladimir. Det verkar som att hon har lugnat ner sig. Hon får här smaka lite på vårt godis. Hon kanske blir på gott humör. Och vi ska nu försöka sätta henne i sanningsperkulatorn för att kunna prata med henne direkt. Ja. Tack så mycket för hjälpen. Kan vi ringa till dig ifall vi behöver mer översättningshjälp någon gång? Ja. Tack så mycket, Vladimir. Ha det bra. Okej, hej då. Ja, Vi tar henne till maskinen nu. Ja, precis. Och jag ska programmera in språköverföringen här. Tania Pasna? Hon tror nog att den är farlig. Ja. Kom. Okej. Titta, inte farligt. Ja. Hej Irina. Förstår du vad jag säger nu? Förstår ni vad jag säger? Det fungerar bra, Henrik. Fint jobbat, Henrik. Irina, vart kommer du ifrån? Jag kommer från Moskva. Min Sputnik blev uppskjuten från Kazakstan april 12, 1963. Var det precis 2 år efter Gagarin? Ja, känner ni Yuri? Känner och känner, men har ju läst om honom, första människan i rymden. Ja, hur är det med honom för tiden? Jag vet faktiskt inte riktigt vem han... Vet du det? Jag vet inte. Vad sa att han är? Är han Yuri? Gagarin. Död? Vad säger han? Ja, jag är ledsen, Irina, men Gagarin är död. Han dog i en flygolycka för 37 år sedan. Men vad menar du? Vilket år är det nu? 2001. Du har varit nerfrusen i 38 år. 38 år. Och jag bara kommit till Jupiter. Jag måste tillbaka till Sovjetunionen. Sorry, men Sovjetunionen finns inte längre. Finns inte? Nej, Sovjetunionen upplöstes 1991. Oj. Jag mår inte riktigt bra. Sputnik, jag måste vila. Разрешите, пожалуйста. Hon behöver lugn och ro i en bekant miljö. Måste vi... Och försiktigt här. Här är din hjälp. Vad säger du? Hur ska vi göra nu då? Ja, vi kan ju inte glömma bort att vi måste hitta Ulla. Mot svarta hålet. Japp. En timme till svart hål. Svart hål om en timme. De där kaptentesterna, de får vi ta efter svarta hålet, va? Är det okej? Okay? Ja, men sen ska du få se. Hur var det med P.O.? Då, han sover som en stock, fastspänd i sin sovkoj, utrullad i luftslussen. Bra. Och Irina?
fastspänd i sin Sputnik. Okej. Då är det bara att hålla kursen och vänta. Och medan vi väntar kan vi titta på den här. Oh yeah! Och det blir Snobben. Hey, Snoopy! Snoppy. Ja, på engelska då, det heter Snoopy. Så. Ja. Och i alla fall, dagens avsnitt handlar om Carl och hur han drömmer om att samla ihop till ett baseballlag. Hur funkar det? Baseball. Ja, baseball, men det är ju typ som brännboll. Då har man så här ett brännbollsracket och sen ska man slå på en boll och så tar en emot den och så springer man runt. Brännboll. Baseball är en riktigt sport. Säg och lär. Okej, kommer det vara några andra sporter då? Andra sport. Ja, Snobben råkar ut för en surfingolycka i sin swimmingpool. Nedräkning till filmundervisning 5, 4, 3, 2, 1, 0. Varit nästan som på film här ombord på rymdskeppet. En rysk hemlig agent har skjutit på oss, men vi kastade oss i skydd. Men jag har pratat med henne och nu är allt under kontroll och hon sover som en bebis. Och nu har vi passerat det första svarta hålet. Det var Mira som körde den här gången, men nästa gång är det jag, för jag vet jag kommer att få full poäng på det där kaptenstestet. Mm. Och snart är vi framme vid macken. Och då ska jag, superdetektiv Glenn Johnson, lista ut vad som hänt med Ulla. Hej, vad gör du? Ja, men du smyger på mig! Gör en film, eller? Jag håller alltid på med flera filmer. Jag ska bli filmregissör. Jaha, det är en ny hobby, eller? Det är ingen hobby, det är på riktigt. Har du ingen ny intressen? Jo, popmusik. Wow, Henrik! Du som inte visste vem Wyclef Jean var förra sommaren. Nej. Men det här är jättebra! Ta, ta. Vad är det här? Westlife, bra va? Ja, jättebra Henrik. Ja, men du, är det inte dags att väcka ryskan? Vecka? Ryskan. Ja, okej. Okay. Jag undrar, vad Irina gillar för musik? Från 60-talet. Jag vill inte ens veta. Ja, det är väl bara att knacka på. Tänk om det har hänt något. Vi borde inte ha lämnat henne ensam. Henrik! Hon är borta! Ja, vart har Irina tagit vägen? Är hon ute och letar efter mer ammunition kanske? Eller har hon till och med hoppat av skeppet? Svaren får du imorgon i Vintergatan 5B. Men då behövs ingen hjälp på sonkofonen. Istället så ska du ha papper och penna framme. För då delar vi ut nästa uppdrag där du kan vinna en resa till rymdskeppet. Och imorgon så börjar också en jättespännande serie som heter Flickan vid stenbänken. Den är gjord efter Maria Gripes roman. Så ha det så jättebra tills imorgon och kom ihåg att allt kan hända i rymden. Utan dig.